Välkommen till Svensk diktamen. Idag lyssnar vi på ett samtal om landet Sverige. Jag tittade på en karta över Sverige igår. Vad la du märke till? Först tänkte jag bara att Sverige ligger långt norrut. Det stämmer. Sverige ligger i Norden, i norra Europa. Norden är Danmark, Finland, Island, Norge och Sverige, eller hur? Ja, precis. Och Sverige är det största landet i Norden. På kartan såg landet väldigt långt ut. Sverige är avlångt. Det sträcker sig från Treriksröset i norr till Smygehuk i söder. Treriksröset låter som en plats där 3 länder möts. Det är exakt det. Där möts Sverige, Norge och Finland. Och Smygehuk ligger längst ner i söder. Ja. En del av norra Sverige ligger också norr om polcirkeln. Då förstår jag varför man ofta tänker på kyla när man tänker på Sverige. Ja, men klimatet är inte så enkelt. För Sverige har faktiskt ett ganska milt klimat för att ligga så långt norrut. Precis. Golfströmmen och den nordatlantiska strömmen för varmt vatten mot Europa. Havet värmer luften och vindarna för mildare och fuktigare luft över Sverige. Så havet påverkar klimatet mycket. Ja, och Sverige har en lång kust. Vid östra kusten ligger Östersjön. Där ligger också Gotland och Öland. Det är Sveriges 2 största öar. Och vid västra kusten finns Skagerrak och Kattegatt. Just det. När man pratar om svensk natur pratar man ofta om skog, sjöar och fjäll. Det hänger ihop med istiden. Hur då? För länge sedan var Sverige täckt av tjock is. När isen smälte formade den landskapet. Den lämnade efter sig sjöar, slätter, skärgårdar och fjäll. Fjällen ligger längs gränsen mot Norge. Ja, bergskedjan heter Skanderna. I Sverige säger man ofta fjällen. Där är det kallt och blåsigt, så träd kan inte alltid växa. Precis. Landskapet är ofta öppet med sten, gräs och låga växter. Och Kebnekaise är Sveriges högsta berg. Ja, ungefär 2000 meter högt. Men mer än hälften av Sveriges yta är skog, eller hur? Ja. I norra Sverige växer mest barrträd, som gran och tall. I södra Sverige är klimatet mildare, så lövträd är vanligare där. Sverige har också många sjöar. De 3 största är Vänern, Vättern och Mälaren. Jag blandar ibland ihop sjöar, öar och hav. Det är vanligt. Vänern, Vättern och Mälaren är sjöar. Gotland och Öland är öar. Östersjön, Skagerrak och Kattegatt är havsområden. Bra skillnad. Vad betyder skärgård? En skärgård är ett havsområde med många öar nära land. Det finns skärgårdar på flera platser i Sverige. Ja, de finns längs delar av östkusten, på västkusten och även i norra Sverige. Utanför Göteborg och i Bohuslän finns till exempel skärgårdar. Nu vill jag prata om hur landet delas in. Sverige brukar delas in i 3 landsdelar. De heter Götaland, Svealand och Norrland. Götaland ligger i söder. Svaland ligger i mitten och Norrland ligger i norr. Norrland är stort. Ja, Norrland omfattar mer än hälften av Sveriges yta. Men det betyder inte att de flesta människor bor där. Nej, befolkningen är inte jämnt fördelad. De flesta bor i södra Sverige, längs kusterna och i städer. Stockholm, Göteborg och Malmö är de 3 största städerna. Ja, i
och runt de 3 städerna bor ungefär 4 miljoner människor. Sverige har också landskap, län och kommuner. Det är viktigt att skilja på dem. Sverige har 25 landskap. Förr hade landskapen egna lagar. Men idag styrs inte Sverige genom landskapen. Nej! Idag är län och kommuner viktigare för hur samhället fungerar. Sverige är indelat i 21 län och 290 kommuner. Det känns som geografi blir politik ganska snabbt. Ja, för var människor bor påverkar service, transporter, arbete och beslut. Vad räknas som viktiga naturresurser i Sverige? Järnmalm, andra mineraler, skog, jordbruksmark och vatten. Järnmalm kopplas ofta till norra Sverige. Ja, de största järnmalmsgruvorna finns i Norrbottens län. Kiruna och Malmberget är viktiga exempel. Järn används för att tillverka stål. Precis. Järn och stål har länge varit viktiga för Sveriges ekonomi. Och vatten är också en naturresurs. Ja, vatten används som dricksvatten i jordbruket och i industrin. Det används också för att producera el. Det är vattenkraft. Precis. Vattenkraft står för en stor del av Sveriges elproduktion. Jordbruket finns mest i södra Sverige. Ja, eftersom klimatet är mildare där. I norra Sverige är det svårare att odla. Skogen är också viktig för ekonomin. Ja, skogen ger trä, papper, kartong och pappersmassa. Produkter från skogen säljs till många länder. Då förstår man varför skogsindustrin är så viktig. Precis. Den sista stora delen handlar om klimatförändringar. Ja, jordens klimat har alltid förändrats. Men nu går uppvärmningen snabbare än tidigare. Den största orsaken är utsläpp av växthusgaser. Ja. Utsläppen kommer bland annat från transporter, industrier och jordbruk. Vad kan klimatförändringar betyda för Sverige? Till exempel fler kraftiga regn och översvämningar. Det kan också bli fler torra perioder och skogsbränder på sommaren. Sverige har klimatpolitiska mål. Ja, ett viktigt mål är att utsläppen av växthusgaser ska vara så nära noll som möjligt år 2045. Det handlar också om hållbar utveckling. Precis. Hållbar utveckling betyder att vi använder naturresurser så att framtida generationer också kan leva bra. Det handlar inte bara om miljö. Nej, det handlar om miljö, samhälle och ekonomi. Vad kan människor göra i vardagen? Man kan åka kollektivt, spara el och värme, sortera sopor och återvinna. Så om jag sammanfattar. Sverige är ett nordiskt land med lång kust, mycket skog, många sjöar och viktiga naturresurser. Ja, Landet delas ofta in i Götaland, Svaland och Norrland. ja, De flesta bor i södra Sverige, längs kusterna och i städer. precis. Och klimat, naturresurser och hållbar utveckling hänger ihop med hur Sverige fungerar. Det är en bra sammanfattning. Det här var ett samtal om landet Sverige. Tack för att du lyssnade. Vi ses i nästa avsnitt.